Vänsterpartiet får nu hård kritik för sina kopplingar till en militant grupp som tidigare varit terrorklassade. På bilderna ser vi hur Vänsterpartiets partiledare Jonas Sjöstedt syns ihop med organisationen Grupp 194. Organisationen samarbetar också med den militanta gruppen DFLP som tidigare varit terrorklassade. På hemsidan finns bilder på män med automatvapen och gruppens paramilitära gren beskrivs så här. Med vapen skapar vi frihet. Gruppen har tidigare via Vänsterpartiet fått ekonomiskt stöd från Sverige. Även svenska Grupp 194 har fått offentliga medel genom Malmö stad. Något som terrorforskaren Magnus Ranstorp är kritisk till. Det finns någonting inom, vad ska jag säga, vänstern som borde göra upp med olika såna här grupperingar. Det är definitivt olämpligt för en kommun eller stad och så vidare att börja finansiera såna här politiska organisationer. På Grupp 194s hemsida så poserar de med automatvapen, sprider antisemitiska bilder och har stått bakom terrorattacker. De har också delat den här bilden från ett tal med Jonas Sjöstedt. Grupp 194 leds av Said Hadros som kandiderar för Vänsterpartiet till riksdagen. Tidningen Världen idag har tidigare rapporterat att gruppen sprider antisemitiska bilder och bilder på beväpnade pojkar. Expressen har förgäves sökt Jonas Sjöstedt och Said Hadros har avböjt att kommentera.